övergår nu till att debattera finansutskottets betänkande nummer 28, Idéburen välfärd. Och ordet går framför och går först till Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Inom vård, skola och omsorg jobbar drygt 1,3 miljoner personer runt om i vårt land. Det är lärare som varje dag går till jobbet, det är kuratorer, sjuksköterskor och många, många fler. Allt det som gör att de viktiga välfärdstjänsterna fungerar. För att barnen i skolan ska kunna lära sig och nå sina drömmar. För att den som har det jobbigt hemma ska kunna träffa någon, prata med och få hjälp så att man kanske bara orkar med livet. Att den som är gammal och sjuk får den bästa tänkbara sjukvården och omsorgen. Den svenska välfärden, herr ålderspresident, den sover aldrig. Den fungerar alla dygnets timmar, alla dagar på året. Den finns alltid där. Det är akutmottagningar och det är äldreomsorg. Allt som fungerar alltid och hela tiden. Den svenska välfärden är fantastisk. Vi betalar för den tillsammans, efter förmåga. Och den finns också där efter de behov vi som medborgare har. Den betalas via skatten. Det ger en trygghet. Och självklart, herr ålderspresident, så finns det brister och möjlighet till förbättringar inom det här området. Men själva grunden, den finns det bred uppslutning för i det här landet. Grunden är att vi betalar för välfärden tillsammans och alla har rätt att ta del av den. 1,3 miljoner personer jobbar inom den svenska välfärdsproduktionen. 300 000 av dem har en annan arbetsgivare än det offentliga. Det är inte kommunen, det är inte sjukvårdsregionen som betalar ut lönen, utan det finns andra utförare av detta. Som medborgare märker man inte alltid om vårdcentralen eller äldreboendet drivs av kommunen eller av en privat utförare. Det kostar inte mer att gå till den ena eller den andra. Det är samma regelverk och samma saker som gäller för båda. Vi betalar för den svenska välfärden tillsammans, men vi har också rätt att faktiskt välja i stora delar vem som ska utföra de välfärdstjänsterna vi har rätt till. Äldreboendet kan drivas av en kommun, ett privat företag, ett personalkooperativ eller Röda Korset. Som medborgare kan du sedan välja vem det är du vill ska utföra din välfärdstjänst. I Sverige så har vi kombinerat det bästa av två världar. Tryggheten, att vi betalar tillsammans och att alla har rätt att få välfärden efter behov. Men vi har också rätten, herr ålderspresident, att faktiskt som medborgare välja vem vi vill eller inte vill ska utföra den här välfärdstjänsten. Man har möjlighet att välja vilken skola barnen ska gå i. Man har rätt att själv välja vilken vårdcentral man vill besöka eller på vilket äldreboende man vill bo. Jag, precis som de flesta av oss i det här landet, har goda erfarenheter av både den offentliga skolan eller en friskola. Av privata vårdcentraler, offentliga vårdcentraler. Det som förenar alla verksamheter är att vi betalar för det tillsammans och vi har alla rätt att faktiskt välja. Herr ålderspresident, svensk välfärd är fantastisk. Idag har regeringen lagt fram en proposition för att underlätta för idéburna aktörer som exempelvis Röda Korset att vara med och erbjuda välfärdstjänster inom ramen för lagen om valfrihetssystem. Och vi moderater är i grunden väldigt positiva till att fler kan vara med och bidra till den svenska välfärden. Att medborgarna har ännu fler att välja mellan. Men det är också positivt för alla de 1,3 miljoner människor som arbetar inom den svenska välfärden att det finns fler än en arbetsgivare på den orten man kanske befinner sig. Att man har möjlighet om man vill att kanske också prova egna idéer, starta verksamhet. Allt detta bidrar tillsammans att utveckla den svenska välfärden. Vi moderater var lite oroliga, herr ålderspresident, med att det förslaget som regeringen från början la fram, att det skulle begränsa möjligheten för medborgarna att välja.
Det innebär att vi i första hand ville avslå den proposition som regeringen la fram och istället be regeringen att arbeta igenom och säkerställa att valfriheten ökar för medborgarna och inte minskar. Men det gick inte att få majoritet för det. Kristdemokraterna och Liberalerna har gjort betydande förbättringar i det förslag som regeringen från början la fram, och det finns nu i det huvudförslag som vi har att ta ställning till idag, herr ålderspresident. Det tycker vi är bra. Det innebär att primärvården undantas från den förändring av lagstiftning som genomförs, och det innebär att stora delar kommer att fungera precis som tidigare. Och vi kommer såklart fortsätta att få följa de här frågorna mycket nära. Men jag vill rikta ett stort tack till både Jakob Forssmed från Kristdemokraterna och Mats Persson från Liberalerna som gjorde ett mycket, mycket gott jobb för att vi skulle kunna förbättra den liggande lagstiftningen. Herr ålderspresident, för oss moderater är det viktiga att vi betalar tillsammans för den välfärd som alla ska kunna ta del av. Vi betalar för den via skatten efter förmåga. Alla har rätt till den, men man har också rätt att välja vem som ska utföra välfärdstjänsterna. Och med det så yrkar jag bifall till punkt 2 som är det omarbetade förslaget, men också till punkt 1 som är ett avslagsyrkande på propositionen. Tack. Vilken reservation? Ursäkta, vilken reservation yrkade du på? Edvard, vi hade en fråga här. Vilken reservation yrkade du på? Reservation 1. 2 och 1. 2 är V och MP. Du får gärna. Då måste jag titta. Här ska vi se. Är det avslag på propositionen? Avslag på propositionen? Yes. Jag återkommer, herr ålderspresident. Vi tackar för det och under tiden, ja, vi låter på det tala listan och ordet går nu till David Perez, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, herr ålderspresident. Sverigedemokraterna ställer sig bakom reservation 1 i betänkandet som innebär ett avslag på propositionen om idéburen välfärd. Den idéburna välfärden består oftast av ideellt arbetande själar som lägger ner stora mängder tid i förhoppningen att hjälpa en specifik grupp. Det kan röra sig om allt ifrån tjänster inom vård, omsorg eller där myndigheter saknar specifik kompetens. Det råder inga tvivel att denna verksamhet behövs och efterfrågas, men vad regeringens proposition föreslår gör det inte lättare för verksamheter att agera inom den idéburna sektorn. Tvärtom. Regeringen är dessutom öppen med att målsättningen är att få in fler idéburna aktörer i välfärden, utan närmare eftertanke till hur, när och varför, oaktat vad som efterfrågas av olika branscher. Behoven och efterfrågan inom hälsofrämjande verksamhet kan skilja sig enormt från vad som efterfrågas av studiefrämjande verksamhet. Men det beaktar varken propositionen eller regeringen i förslaget. Det föreslagna registersystemet kan lika gärna exkludera aktörer som idag tillhandahåller en lösning som är av god kvalitet och som individer efterfrågar, men som råkar bedrivas av fel associationsform, då myndigheter kommer att utestänga dessa från att delta i en upphandling. Propositionen föreslår en rad saker i förhoppningen att främja denna typ av välfärd. Bland annat, som jag nämnt, så ska det införas ett register som är frivilligt, där de organisationer som vill ska kunna registreras. Syftet med registreringen är att ge en snabb överblick över vilka som är och verkar inom den idéburna sektorn. Den ska också fungera i förlängningen som ett kvalitetsindex, där de som befinner sig uppfyller en rad kriterier samt att dessa ska granskas av en myndighet. Det ger även kommuner och regioner möjlighet att främja just denna typ av verksamhet till nackdel för andra privata verksamhetsformer. Betänkandet Idéburen välfärd som presenterades i december 2019 tittade närmare på denna verksamhet och fastslog att organisationerna vänder sig ofta till människor som är i behov och inkluderar individer med egna erfarenheter av till exempel missbruk, hemlöshet, långvarig arbetslöshet och funktionsnedsättning, samtidigt som de har en stark lokal förankring i en specifik bygd eller bostadsområde. Jämförelsevis med andra europeiska länder är aktörernas andel av välfärdssektorn liten, och verksamheten är särskilt viktig på de platser där kommersiell service försvunnit. Den sista meningen tåls att ägna en hel del eftertanke åt. Herr ålderspresident,
Gällande själva tillsynen över den idéburna verksamheten föreslår propositionen att Kammarkollegiet ska vara den myndighet som ges i uppdrag att sköta övervakningen och tillsynen. Detta försvaras genom att myndigheten sköter liknande uppgifter idag gällande exempelvis statsbidrag eller det stöd som samtliga partier här inne och utanför denna kammare erhåller från kommunalt eller regionalt eller statligt håll. Vi är alla väl medvetna om antalet välfärdsbedrägerier ökat markant de senaste åren och den tillsyn som krävs tror vi är mer omfattande än att bara granska transaktioner eller uppgifter på ett papper. Möjligen kommer de myndigheter som betalar ut själva bidrag ansvara för att sköta tillsynen på plats. Men då faller ju behovet av ännu en övervakande myndighet. Fusk bör också straffas hårdare, i synnerhet när det kommer till välfärd. Förutom det problem som nämnts tidigare har propositionen fått kritik från flera remissinstanser, däribland Konkurrensverket, Kommerskollegiet, Svenskt Näringsliv och Upphandlingsmyndigheten. Dessa påpekar bland annat att propositionen inte är förenlig med EU:s upphandlingsdirektiv eller EUF-fördraget då frågan om den inre marknaden inte är tillräckligt utredd. Kommerskollegium framhåller även att det redan idag är möjligt för myndigheter att reservera vissa kontrakt under särskilda omständigheter som påminner om det som presenteras med tanken bakom utredningen. Alltså finns det egentligen inget behov då möjligheten att exkludera vissa aktörer redan finns idag. Risken är att vi beslutar om att lagstifta om en välfärdsform som sen behöver skjutas upp i väntan på prövning av EU från EU-domstolen, något som vore ett slöseri av statens tid och resurser. Avslutningsvis vill jag upplysa om ett stycke som för mig är lite besvärande. På sidan 13 om upphandlingar så nämns det, och jag citerar: enligt regeringen skulle visserligen en reservationsmöjlighet kunna missgynna privata aktörer i förhållande till idéburna organisationer. Regeringen anser dock att det bör framhållas att privata aktörer och idéburna organisationer inte konkurrerar på lika villkor och att de bedriver sin verksamhet med olika syften. Slutstat. Jag tycker det är beklämmande att denna beskrivning som saknar närmare eftertanke för alla de privata aktörer som bidrar till välfärden, vars främsta drivkraft inte är att fokusera på några kronor och ören eller någon vinst, utan som många socialdemokrater här inne verkar tro. Utan det handlar istället om många företagare vars främsta drivkraft kommer från viljan att hjälpa och bidra till ett bättre samhälle. En bättre omgivning, och det ska vi främja. Tack för ordet. Tack så mycket. Ordet går nu till Lars Thomson, Centerpartiet. Herr ålderspresident, först ska jag börja med att säga att jag instämmer till väldigt stor del i det ledamoten Edvard Riedel sa tidigare. Dagens debatt handlar om idéburen välfärd. Och om man läser innantill så är det ju om upphandlande myndighet ska ges möjlighet att reservera rätten att delta i upphandlingar att vissa välfärdstjänster till idéburna organisationer. Syftet är att öka möjligheten för de här idéburna organisationerna att tillhandahålla offentligt finansierad välfärd. Det låter bra. Det låter rätt ofarligt. Vi har en lite annan syn på det här i Centerpartiet. Centerpartiet vill instämma verkligen i vikten att möjliggöra för idéburna organisationer att i högre utsträckning verka inom den offentligt finansierade välfärdssektorn. Det är väldigt viktigt att vi kommer dit. Vi ser ju att idéburna organisationer ofta besitter kompetens och unika synsätt som faktiskt går stärka förmågan att möta människor och möta behoven på ett mer personligt sätt än vad andra organisationer gör. Och jag tror också att de skapar mervärde för både brukare och samhälle. Ofta är det också så att idéburna organisationer också har ett starkt nätverk i samhället som många andra faktiskt inte har, och då kan man bidra till stark välfärd. Så genom att förbättra förutsättningar för idéburna organisationer att kunna vara med på den här offentliga finansierade välfärdstjänstmarknaden så kan vi faktiskt diversifiera välfärdssektorn om vi skulle kunna öka resultatet. Men
och det här är faktiskt rätt stort, men man måste göra det på rätt sätt. Och det ser vi inte att den här propositionen eller betänkandet föreslår. Man måste göra det utan att man exkluderar andra aktörer. Och det är det som är det stora problemet med just det här förslaget som det ligger just nu. Det övergripande syftet med att reformera upphandlingen, man måste ändå komma ihåg varför gör vi det här. Jo, det handlar om att stärka kvaliteten, det handlar om att stärka mångfalden och det handlar om att stärka valfriheten. Det är liksom det som är övergripande syftet i huvud taget. Och det sker ju att gå vidare med möjligheter för offentliga aktörer utifrån, alltså det kan inte bero på att man offentliga aktörer kan tryckas ur den här marknaden på grund av organisationsform. Det är det som riskerar att ske just nu. Konstaterar väl också att remissinstanserna här har ett stort antal har varit ett tycker att det här propositionen ligger vilar på en svag laglig grund. Både Konkurrensverket och Kommerskollegium anser att det riskerar att strida mot EU-rätt, och Konkurrensverket är rätt tydliga med att ja, det här förslaget kan inte ligga till grund för lagstiftning. Det är rätt tung kritik som faktiskt kommer där. Centerpartiets väg då? Ja, vi vill ju gärna uppmuntra idéburna verksamheter, IOP som det kallas. Men vi får ju göra det på så sätt att vi inte exkluderar andra organisationsformer, vilket det här förslaget är. Det är alltså fel väg att gå. Och vi är ju lite oroliga för att det här faktiskt riskerar att införa Reepalu-utredningen bakvägen. Och jag är lite orolig. Vår väg är ju att vi vill då förstärka idéburna aktörers möjlighet att delta i upphandlingarna. Att det är en mer bättre väg att delta i upphandlingar. Det vill säga att då får man inte de negativa effekterna att man exkluderar andra aktörer. Och därför föreslår jag då Centerpartiet att regeringen bör återkom till riksdagen med förslag på hur den offentliga kan stärka idéburnas aktörers möjlighet att delta i offentlig upphandling av välfärdstjänster. Två mindre detaljer i den här propositionen också som vi är lite tveksam till. Och det är ju föreslås ju ett särskilt register för idéburna organisationer, visserligen frivilligt. Men vi är frågande till syftet med det registret. Om det här syftet är att avgränsa vilket som ska komma med som idéburen faktor, då är det problematiskt. Och är syftet inte det, då vet vi egentligen inte varför det ska vara så. Det som är tydligt om man gör ett sånt här register är att det ökar administrativ börda och bidrar kanske till exkludering. Så att vi är tveksamma till hela det syftet och hela det registret. Samtidigt, den andra detaljen är då också rätt liten, men det är ju statistikinsamlande funktion. Vi ser inte att den är tillräckligt omfattande och har en tillräckligt tydlig definition. Det som är, vi ser ju hellre att man har valt och gjort det där via den vanliga statistikinsamlande myndigheten, till exempel SCB, och gett dem ett tydligt uppdrag och en tydlig uppgift att göra det då. Så sammanfattningsvis tycker jag att Centerpartiet konstaterar att ja, vi behöver verkligen hitta former för idéburna organisationer att verka inom offentlig upphandling. Men vi måste göra det på så sätt att vi inte exkluderar andra organisationer utifrån företagsform, utan vi underlättar för idéburna aktörer att vara med i offentlig upphandling. Det är liksom Centerpartiets ingång i hela den här diskussionen. Med det, herr talman, så yrkar vi bifall på reservation 1 och 6. Tack. Tack. Ordet går nu till Ali Esbati, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Propositionen som ligger på riksdagens bord nu handlar om ett lovvärt syfte att förbättra villkoren för idéburna organisationer att verka inom välfärdsområdet. Och det görs dels genom att det föreslås en frivillig registrering för idéburna organisationer som vill verka inom de här områdena. Dels genom att det föreslås en möjlighet för upphandlande myndigheter, i praktiken oftast kommuner, att reservera rätten att delta i vissa upphandlingar av välfärdstjänster till idéburna organisationer.
Det handlar då om icke-kommersiella organisationer vars allmännyttiga syfte, som det heter, bidrar till att uppfylla ändamålet med den tjänst som upphandlas. Och den här möjligheten föreslås i propositionen också kunna ges när den upphandlande myndigheten använder sig av lagen om valfrihetssystem, LOV. Det här är förslag som Vänsterpartiet i all huvudsak välkomnar. Vi har en motion med några yrkanden som jag kommer att återkomma till mot slutet av mitt anförande. Men i all huvudsak är detta alltså bra förslag byggda på en gedigen och kunnig utredning. De är inte av karaktären att de omdanar hela välfärdssektorn, men steg i rätt riktning. Och de är efterlängtande. Utredningen som propositionen bygger på tillkom som ett resultat av den överenskommelse om ordning och reda i välfärden som Vänsterpartiet drev igenom i början av förra mandatperioden och som då slöts med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Och det är ju bara att konstatera när vi ser ut över välfärden nu att svenska folket hade varit betjänt med handling på det området. Vi fortsätter idag och ser det fullständigt nedslående och stundtals bizarra läget med pressade kunskapsresultat, skriande segregation inom marknadsskolan. Vi ser den snabba tillväxten av appar där läkare hjälper företrädesvis friska stockholmare med förkylningar samtidigt som köerna till livsviktiga operationer är alldeles för långa. Återkommande skandaler inom äldreomsorgen där vinstkrav, ibland rena skojare till ägare, pressar personalen. Det lades ju som bekant också konkreta förslag mot vinstjakten som huvudresultat av den överenskommelsen. Förslag som röstades ner av kvartetten, tidigare känd som Alliansen, plus Sverigedemokraterna då, detta efter att Sverigedemokraterna varit föremål för en intensiv men inte särskilt svårbedd uppvaktning från de organiserade kapitalintressen som finns runt extraktionen av skattemedel från välfärden. Så exceptionellt god avkastning för investering i bättre middagar och några glas dyr konjak får man ju säga där från välfärdsprofitörernas sida. Och ett helt centralt element för att förstå dynamiken bakom formeringen av det blåbruna block som vi nu har i svensk politik. Men tillbaka till propositionen om den idéburna sektorn som alltså inte är en inte oviktig sidoprodukt från den överenskommelsen som jag tidigare nämnde. Skälet till att de här förslagen om den idéburna sektorn behövs, det är ju i grunden att den kommersiella logiken petar ut också idéburna, det vill säga privata men icke-kommersiella alternativ. Vi har haft exempel här i Stockholm att Röda Korset skulle bort från sitt arbete med specialistsjukvård för flyktingar med trauma från tortyr. Ett område där Röda Korset har extremt stor och viktig erfarenhet. Och detta skulle då ske eftersom kommersiella aktörer utan den erfarenheten hade slängt in billigare bud i upphandlingsprocessen. Och detta är samma dynamik som gör att kommersiella skolkoncerner på jakt efter avkastning inte bara gör läget svårare för kommunala skolor utan även andra typer av skolor. De som för övrigt en gång i tiden användes för att sälja in friskolekonceptet, till exempel. Men, herr ålderspresident, inte ens den mycket modesta förbättring som nu föreslås för att fler privata men icke-kommersiella verksamheter ska kunna vara med och erbjuda välfärdstjänster kan man fördra på högerkanten. Tre partier vill se avslag rakt av på hela propositionen. Moderaterna förstås. För Moderaterna är det viktigt att värna den fria etableringsrätten inom välfärdens verksamheter kan man läsa i motionen därifrån. Det som avses då är alltså den fria dragningsrätten på skattemedel för kapitalägare. De kärnväljare som Moderaterna värnar och som nu i allt större grad bygger förmögenheter på extraktiv verksamhet garanterad av det offentliga. Välfärden blir sämre om patienter och brukare förhindras att välja privata alternativ kan vi också läsa. Som om det vore patienter och brukare som längtar efter att deras sjukvård och äldreomsorg prompt ska generera god rentabilitet i någon riskkapitalists koncernresultaträkning. Centerpartiet håller sig också krampaktigt fast i sina marknadsfundamentalistiska rättesnören i det här fallet. Här tar man strid för den svårt utsatta grupp i samhället som utgörs av ägarna till kommersiella vård- och omsorgsbolag. Man vill skydda dem mot hotet från sådana aktörer som Röda Korset och Stadsmissionen. Man säger några obligatoriska fraser i motionen om att ideella verksamheter är bra och så. Men införandet av bättre villkor för dem får, citat, dock inte ske på ett sådant sätt att det omöjliggör för andra aktörer i välfärdssektorn att delta. Detta om Centerpartiet. Men argast av dem alla, det är Sverigedemokraterna.
SD skriver alltså att förslaget runt icke-vinstdrivande verksamheter, citat, är ett sätt för regeringen att försöka snedvrida frågan om vinster i välfärden. Och vidare, LOU ska inte användas i syfte för att främja särskilda politiska intressen såsom vinster i välfärden. Den språkliga hanteringen lämnar kanske en del att önska, och man känner framförallt att motionärerna liksom blivit så oerhört arga bara av tanken att några välfärdsprofitörer, de som har varit så vänliga mot SD på sistone, skulle gå miste om skattemiljoner till sina bolag. Så långt de partier som vill avslå propositionen helt. Kristdemokraterna och Liberalerna vill inte det. Kul. Det här är ju partier som ofta talar sig varma för sådana privata men icke-kommersiella alternativ. Dock har KD och Liberalerna fått kalla fötter när det kommer till hälso- och sjukvården och de så kallade vårdvalssystemen som organiseras med den eufemistiskt namngivna lagen om valfrihetssystem, vars syfte då är att tvinga fram mer privatisering. Eller, som Liberalerna uttrycker i sin motion, att det, citat, föreligger risk för att regioner byter ut redan fungerande valfrihetssystem mot drift i egen regi. Man vill med andra ord inte underlätta för idéburna aktörer inom primärvården, eftersom man krampaktigt vill fortsätta skydda de områden där de mest lukrativa profitmöjligheterna redan har erbjudits kommersiella aktörer. Detta, herr ålderspresident och eventuella åhörare runt om i landet, är ett prima exempel på hur den ideologiskt marknadsliberala hållningen i praktiken är ett skydd för mycket konkreta, mycket välsituerade ekonomiska intressen. Jag måste säga att ett ord som täcker in där ganska väl, det är ordet skamligt. Den ändring i propositionens utformning som den samlade högeroppositionen från Centerpartiet till Sverigedemokraterna nu driver igenom är skräddarsydd åt en bransch byggd på att plocka ut skattepengar ur primärvården på ett sånt sätt som vi vet leder till fördjupade sociala klyftor. Det dyker upp vårdcentraler på Östermalm, andra områden där befolkningen är friskare, mer resursstark, medan pressen ökar på vården där behoven redan är större. Detta är vad högern liksom kan samlas kring, och det är ganska skamligt, det är det. Men, herr ålderspresident, jag måste även notera ändå att det är en ganska anmärkningsvärd position som Socialdemokraterna har intagit här. När det uppstått en förmodad riksdagsmajoritet för den ändring som jag har beskrivit, då har Socialdemokraterna också anslutit sig till den istället för att reservera sig till förmån för förslaget från den socialdemokratiska regeringen. Istället skriver man i sitt särskilda yttrande att de välkomnar att en utskottsmajoritet har kunnat enas kring ett gemensamt förslag och att man visserligen hade föredragit att primärvården var med, men nu istället är med och skapar en, citat, bred politisk enighet. Detta är alltså inte någon förhandlingskompromiss som försvaras, utan säger kanske snarare något om svajigheten i den socialdemokratiska positionen mer allmänt, och väcker väl en del frågor om vad man ska liksom hålla fast vid och lita på när det gäller retoriken som vi nu kommer att höra i valrörelsen. Men jag hoppas på det bästa, och vi får se. Herr ålderspresident, jag har pratat länge. Ska jag vara väldigt kortfattad gällande Vänsterpartiets två motionsyrkanden. Vänsterpartiet vill att regeringen återkommer med förslag som löser problemet med att varje lokalorganisation i idéburna organisationer, det kan ju vara frågan om väldigt stora demokratiska strukturer, ska behöva registrera sig separat i det föreslagna registret. Det skulle kunna leda till att mindre aktörer avstår i onödan för att delta i upphandlingar. Vänsterpartiet vill också att regeringen ska återkomma med närmare juridisk analys av möjligheterna till undantag i lagen om valfrihetssystem när det saknas bestämt gränsöverskridande intresse. Det här var något som utredningen föreslog. Vi menar att det utöver själva sakfrågan som återigen skulle underlätta för idéburna organisationer är viktigt att Sveriges förhållningssätt till EU-rätten inte präglas av att vi hela tiden avstår att agera där det juridiska läget är något oklart. Ofta måste sådana frågor faktiskt prövas utifrån rimliga överväganden för att förbättringar ska kunna ske. Jag yrkar slutligen med detta bifall till reservationerna 2 samt 7. Tack. Tack. På Ali Esbatis anförande har replik begärts av Edvard Riedel, Moderaterna. Ordet går först till Edvard Riedel. Varsågod.
Tack, herr ålderspresident. Och låt mig först, det var därför jag begärde ordet från början, råkade trycka lite fel, men återkommer till detta sen. Yrka bifall till reservation 1 för tydlighets skull. Och i övrigt så råkade trycka på instämmande knappen till Ali Esbatis tal, herr ålderspresident. Och det vill jag med det tydligaste få till protokollet, om det inte går att stryka liksom den tryckningen, att på inget sätt står jag bakom någonting av det som Ali Esbati framförde i talarstolen. Med det sagt, herr ålderspresident, så tycker jag ändå för den som lyssnar, det var underhållande att lyssna till de här olika synpunkterna på vad de andra partierna tycker är viktigt. Låt oss vara tydliga. Det finns inget parti i Sveriges riksdag som är emot den skattefinansierade välfärden. Alla partierna står bakom den. Det finns en bred uppslutning i det svenska folket just för detta. Det som skiljer åt, herr ålderspresident, är att det finns några partier på vänsterkanten som inte tycker att medborgarna, när de har betalat in skatt, också ska ha rätt att välja vilken skola barnen ska gå i, vilken vårdcentral man ska gå till, vilket äldreboende man ska bo på. Utan det ska kommunpampar bestämma och inte medborgarna själva. Där skiljer vi oss åt, inte när det gäller finansieringen av detta. Allt det här, herr ålderspresident, vill vi ska finnas sida vid sida under reglerade former. Och låt mig också säga det, vi har gjort upp från Moderaternas sida om mer pengar till äldreomsorgen tillsammans med Vänsterpartiet i god anda. Vi har gjort upp med Vänsterpartiet från Moderaternas sida, herr ålderspresident, om mer pengar till sjukvården under pandemin. Så vi har förstärkt välfärden tillsammans, de här två partierna. Det framgick inte riktigt under Ali Esbatis tal, herr ålderspresident. Tack. Tack. Ordet går till Ali Esbati, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Alltid trevligt när någon annans feltryckning leder till att man får prata mer. Jag är jätteglad över de överenskommelser som vi har gjort. Våra partier tillsammans, ibland har man sammanfallande synpunkter i det här fallet om att det har behövts till exempel mer pengar då till kommunerna. Men vi är oense om organiseringen av välfärdssektorn. Och vi är ju uppenbarligen också oense om hur verkligheten ser ut. Det är ju, finns ju ett skäl till att man, när välfärdssystemen byggdes upp, har tänkt att det här är verksamheter som bör organiseras på ett annat sätt. Därför att de har andra syften än vad man kan shoppa sig till på vanliga marknader. Och resultaten ser vi ju. Jag var ju inne på några av dem. Och vi ser det runt om i Sverige varje dag. Vi ser vad som händer med skolsystemet. Där det som står i lagen om skolans kompensatoriska uppgift inte kan göras på ett lika bra sätt med de kommersiella intressen som finns inom skolans värld. Vi ser det när etableringen av exempelvis nya vårdcentraler mer styrs av att de riktas mot socioekonomiskt starka områden än där de hade gjort mest nytta. Det är ju inte att kommunpampar ska bestämma vart Edvard Riedel eller någon annan ska gå. Det handlar om hur vi använder våra gemensamma resurser på bästa sätt. Och för mig och ganska många andra som tycker att resurserna ska användas på det sättet som det offentliga gemensamt beslutar och för att lösa samhällsproblem istället för att skapa nya, ja, men då är det ett problem att kommersiella intressen, marknadens logik, får styra mer av verksamheterna. Och där är vi uppenbart oense, ja. Tack. Ordet går till Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack, herr ålderspresident. Och ska inte förlänga den debatten. Vi kommer att ha den här debatten många gånger under valrörelsen. Det som är viktigt för er som lyssnar på den här debatten, från Moderaternas sida så står vi upp tillsammans med de sju andra partierna i Sveriges riksdag för den offentligt finansierade hälso- och sjukvården, för den offentligt finansierade skolan, för den offentligt finansierade äldreomsorgen. Allt det vi betalar tillsammans för. Det som skiljer oss åt, och det tycker jag också Ali Esbati är ålderspresident på ett bra sätt ändå förklarade, det som skiljer oss åt är frågan om det är kommunpamparna som ska välja vilken skola dina barn ska gå till. Om det är kommunpamparna som ska välja vilken vårdcentral du ska ta del av. Om det är kommunpamparna som ska välja var äldreomsorgen ska ske någonstans. Eller om medborgarna själva är förmögna att fatta den typen av beslut. Vi kommer att ha en valrörelse där flera av vänsterpartierna kommer att vilja bussa skolelever som sociala experiment runt om i landet. Vi kommer att ha en valrörelse där flera av partierna på vänsterkanten kommer
att vilja bestämma mer över välfärden och vem som utför den. Vi tror att medborgarna är kapabla till detta. Det finns problem, både med offentlig verksamhet emellanåt och ibland med privat verksamhet. Men det går att lösa, och det går att lösa utan att minska människors bestämmande över den egna välfärden som de faktiskt själva har betalat för, herr ålderspresident. Det är inte så att det är kommunens pengar, utan det är kommunmedborgarna som har arbetat, slitit och betalat skatt. Vi förvaltar deras pengar, säkerställer att de ska få en god välfärdsproduktion. Men det måste ju innebära att vi inte gör medborgarna oförmögna att själva välja när det faktiskt är möjligt. Tack. Tack. Ordet går till Ali Esbati, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag noterar att det här med bussande har fått en prominent plats, ja, i moderat retorik. Jag är väldigt för att skolelever åker buss. Även vuxna bör göra det i betydligt högre utsträckning än idag. Men det finns inga förslag om någon liksom organiserad bussning för att lösa problemen inom skolan. Däremot finns det ju förslag om att begränsa vinstmotivets betydelse för barnens utbildning. Därför att vi tittar på verkligheten. Och det är liksom där konflikten ligger. Konflikten mellan att se problem i verkligheten inom de här välfärdsområdena som vi har nämnt, och kontrastera dem mot en idealbild av marknaden som Edward Riedel delar med många av sina borgerliga kamrater, men som då möter ganska mycket problem i verkligheten också bland många borgerliga väljare som ju ser vad som händer med skolan, som ju inte är särskilt glada över det tappet som finns i skolresultat när det inte är samhället som får bestämma vad som blir en bra strategi för att höja kunskapsresultaten, utan vi är i händerna på de kommersiella aktörer som gör det de kan för att få ut så mycket pengar som möjligt ur det offentliga. Och jag noterar absolut att Moderaterna i många fall också är för att de här välfärdsverksamheterna finansieras offentligt. Men poängen blir ju att resultatet blir att de offentliga medlen som ska gå till vår gemensamma välfärd, barnens skola, de äldres välfärd, istället då slussas in i resultaträkningarna för kommersiella bolag. Där står vi på olika sidor, och det kommer vi nog att höra mer om i valrörelsen också. Ja, tack. Tack. Replikskiftet med anledning av Ali Esbatis anförande är därmed avslutat, och vi återgår till talarlistan, och vi ger ordet till Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Det här är en stor dag när vi får en lagstiftning på plats som kommer att underlätta för idéburna aktörer i välfärden. Och varför är det här viktigt? Jo, de idéburna aktörerna inom välfärden, de har ju historiskt och fortsatt bidragit med både innovationer och idéer om hur man löser samhällsproblem. Allt ifrån sociala problem till utmaningar inom sjukvård, arbetsintegration, rehabilitering eller vid akuta påfrestningar i samhället som när vi tar emot många flyende. Många idéer om hur vi kan lösa människors problem har uppkommit i idéburen sektor. De idéburna har ofta särskilt goda förutsättningar. Man har en god lokal närvaro. Man har en förtroendefull position. Man skapar tillit och medmänsklighet med sin verksamhet. Man har ofta närhet mellan ledning, medarbetare och de personer som verksamheten finns till för. Och det gör att värden som tillit kan växa i samhället. Så de här organisationerna och aktörerna för med sig mervärden in i välfärden. Man har dessutom drivkrafter som gör att man återinvesterar sin vinst tillbaka i verksamheten, vilket skapar långsiktiga förutsättningar för att kunna bedriva den här viktiga välfärdsverksamheten för att både möta dagens och morgondagens problem och utmaningar för medborgarna. Hur är det då i Sverige jämfört med många andra länder, frågar sig kanske åhörarna. Många vill se de här idéburna organisationerna som mer aktiva i välfärden också i vårt land. Men i Sverige utgör de 3% av välfärdsutförarna. I Norge är det 3 gånger så många, 9%. I Danmark 5 gånger så stor andel av välfärden.
Och går man ännu längre ner på kontinenten så kan man hitta Tyskland med 49% och Schweiz där de står för över hälften. Så att Sverige sticker ju ut här jämfört med många andra länder. Att vi har bra valfrihet, men ibland har valfriheten kommit att reduceras till val mellan en stor kommersiell aktör och kommunen. Och att mångfalden ibland inte riktigt har funnits där. Och här tas stora steg idag. Organisationer som Stadsmissionen, Ersta Bräcke Diakoni, Hela Människan, Röda Korset, Rädda Barnen, Räddningsmissionen och andra idéburna aktörer, de får nu bättre möjligheter att kunna göra det som de är så bra på. Att kunna driva fontänhus eller kvinnojourer eller vård i livets slutskede eller missbruka vård eller vad det nu kan vara. Och det här är därför väldigt, väldigt viktigt och angeläget. Och Kristdemokraterna har vid flera tillfällen agerat för att förbättra förutsättningarna för idéburen välfärd. Och vår långsiktiga målsättning, vi har en sån, det är att idéburen sektor borde kunna stå för 10% av välfärdsutförandet i Sverige. För att se till att vi har en mångfald som blir så berikande, som kan höja kvaliteten i den svenska välfärden till gagn för de som finns i utsatthet. Regeringen har nyligen lämnat ett av oss efterfrågat och välkommet förslag gällande möjligheter för myndighet att reservera upphandlingar och valfrihetssystem för idéburna aktörer. Det har vi drivit under lång tid och det kommer ge större möjligheter för idéburen sektor att vinna exempelvis kommuners kontrakt gällande barnomsorg, hemtjänst, social omsorg för personer med funktionsnedsättning. Vi vet att idag så fungerar upphandlingarna på ett sådant sätt att de idéburna aktörer lite mer sällan har svårt att göra sig gällande. Därför att de mervärden som skapas i de här verksamheterna, de är också sådana att de inte alltid är lätta att värdera i den här typen av upphandlingar. Utan det blir mer priset som blir avgörande och därför är det här så angeläget att vi får förändrade regler. Det kan ju också vara så att en kommun faktiskt vill till exempel att kvinnojourerna drivs av organisationer som arbetar aktivt, icke-vinstdrivande, för att skydda kvinnor. Det kan vara så att en hospiceverksamhet, vård i livets slutskede, det kanske man inte vill lägga på en kommersiell aktör. Men man skulle kunna tänka sig att organisationer som har lång erfarenhet av den typen av etiska ställningstaganden som är så viktiga när det gäller den typen av vård skulle kunna komma i fråga. Och då blir ju resultatet av det inte att aktörer trängs ut, utan att aktörer inte får komma in och bidra med det de faktiskt kan. Och därför tycker jag att resonemanget som förs ifrån Centerpartiet och Lars Thomsson blir svårt att förstå. Vi ska främja de idéburna aktörerna, säger man från Centerpartiets håll, men vi ska inte exkludera några andra. Men resultatet blir ju inte det som Centerpartiet säger, utan resultatet blir ju att de idéburna exkluderas. När vi inte får rikta en upphandling av kvinnojourer just till kvinnojourerna, utan att vi måste då i den upphandlingen inkludera också kommersiella aktörer, ja, risken är ju då att då blir det ingen upphandling alls. Det gäller ju många verksamheter där kommuner, myndigheter har en möjlighet om de vill upphandla eller inte. Och den risken som Lars Thomsson pekar på att införa repade bakvägen här, den har vi från Kristdemokraternas sida väldigt svårt att förstå. Särskilt med de förändringar som nu utskottet går fram med. För finns det en risk att de kommersiella aktörerna som också bidrar med väldigt mycket viktigt i välfärden exkluderas, så skulle det ju vara där kommunerna, sekundärkommunerna i det här fallet, regionerna, har en skyldighet att tillhandahålla valfrihetssystem. Och det är ju inom primärvården. Och där har ju utskottet lagt fram ett skarpt lagförslag som innebär att detta exkluderas från den möjligheten. För att helt säkerställa att den risk som Centerpartiet pekar på inte uppstår med den här propositionen. Så därför är det väldigt svårt för mig att förstå det resonemanget, att hålla sig väl för de idéburna. Men när det väl ligger konkreta förslag på bordet, där vi dessutom har tagit hänsyn till den kritik som har riktats och de farhågor som finns för att göra allt vi kan för att de inte ska kunna uppstå, att man ändå då från Centerpartiets sida väljer att avslå den här propositionen. Jag har svårt att förstå det resonemanget. Herr ålderspresident,
Jag är däremot väldigt glad för det här förslaget som nu kommer att antas av riksdagen idag. Och jag vill tacka många som har bidragit till detta. Jag vill tacka för att man har tagit fram den här lagstiftningen till att börja med. Jag vill rikta ett tack till Gunilla Karlsson och till Åsa Westlund för konstruktiva överläggningar kring hur vi ska kunna få en bred enighet kring den här produkten. Många andra också som har bidragit för att vi ska kunna ha en bred uppslutning. Det är ju också bra för de idéburna att det finns en bred uppställning kring detta. Jag vill också tacka Moderaterna och Edvard Riedel som jag vet har en annan grundposition men som ändå så att säga, bekräftar betydelsen av de förändringar som vi nu gör kring detta. Och jag tror att det här är en väldigt bra och viktig dag. Det är en dag som innebär att sådant som fontänhus, hospice, traumabehandling, kvinnojourer, behandlingshem och missbruksvård där kommuner, regioner och myndigheter gärna ser att de idéburna aktörerna kan bidra på ett väldigt bra sätt, att de faktiskt lättare också ska kunna göra det. Det kommer betyda mycket för alla de enskilda som i större utsträckning kan få del av de mervärden som skapas i den idéburna sektorn. Och vi kristdemokrater är stolta över att ha varit med och drivit fram en så här viktig reform. Det betyder inte att det här arbetet är klart. Mer behöver göras. Vi ser särskilt att det här med idéburet offentligt partnerskap där man på ett nytt och intressant sätt, ganska nytt i alla fall, samverkar kring att lösa samhällsproblem, att det också behöver en tydligare lagreglering. Man ska inte behöva vara entusiast för att vilja samverka med den idéburna sektorn och därför behövs det också en förbättrad reglering kring IOP som gör att fler vågar använda sig av det här verktyget. Det vill jag yrka bifall till och därmed till betänkandet men också till reservation nummer 4. Tack. Tack. Ordet går nu till Janine Alm Eriksson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ålderspresident. Miljöpartiet välkomnar varmt att denna proposition nu läggs som syftar till att förbättra möjligheten för idéburen välfärd att verka i Sverige. Alldeles för länge har vi sett att idéburna företag och organisationer haft svårt att få en plats som utförare på den svenska arenan trots att de har unika värden att bidra med och trots att många människor gärna vill se att de får vård och omsorg av utförare som vid sidan av sin professionalitet även har en etisk utgångspunkt och ett etiskt syfte med verksamheten. I många länder är situationen en annan. Mycket mer av den vård och omsorg som bedrivs sker av idéburna aktörer. Och ofta finns det då särskilda regelverk som förbättrar deras förutsättningar att verka. Det beror på att man sett att det behövs. Det har vi också gjort sedan länge. Och vi är därför väldigt glada att den här propositionen kommer fram. Idéburna organisationer utgör ju en viktig del av den svenska välfärden. De bedriver sjukvård, tjej- och kvinnojourer, vårdcentraler, verksamheter för personer med funktionsvariationer, LSS-boenden, äldreboenden, hemtjänst, psykologmottagningar, arbetsmarknadsinsatser, flyktingmottagande, stödboende, beroendemottagningar, skolor och insatser för personer i hemlöshet. Ofta med mycket lång erfarenhet och stor kompetens. Miljöpartiets utgångspunkt är att pengar i välfärden ska gå till det som är syftet och inte till vinst. Vi vill därför se mer av idéburen verksamhet. Och att idéburna aktörer härmed kommer få en bättre möjlighet att verka är ytterst välkommet. Vi ser propositionen som ett viktigt steg för förbättrade möjligheter för den idéburna sektorn att bli mer synlig och på sikt få möjlighet att ta större plats och hjälpa fler. Vi är därför mycket positiva till propositionen som innebär att idéburna organisationer som bedriver offentligt finansierad välfärdsverksamhet nu får ett eget lagrum. Det kommer underlätta för alla de kommun- och regionpolitiker som vill värna en sån utveckling. Men jag vill dock lite mer än regeringen och vill därför lyfta några aspekter. Ålderspresident,
Välfärdsutredningen föreslog åtgärder för att bättre kunna följa upp idéburna aktörer i myndigheternas statistik. Regeringen skriver nu i propositionen att det inte är behövligt eftersom registret kommer att finnas och gör det möjligt att ta fram statistik. Vi håller inte med om att det räcker. Det registret som föreslås är frivilligt och alla aktörer kommer inte finnas där, särskilt inte inledningsvis. Och dels måste jämförande tal om de två andra sektorerna, offentlig och privat kommersiell, göras om statistiken ska gå att använda som ett jämförelsematerial i syfte att kunna överblicka och jämföra verksamheter. Detta är inte en uppgift för en enskild registermyndighet, utan för detta ändamål krävs det ju att SCB, Socialstyrelsen, Skolverket med flera myndigheter får i uppdrag att samla in data som sen kan sammanställas och jämföras, till exempel på SCB eller hos registreringsmyndigheten. På det sättet kommer jämförande statistik att finnas tillgänglig som övergripande kommer att vara viktig för att följa utvecklingen. Därför vill vi tillkännage det för regeringen. Det finns också en stor majoritet bland Sveriges politiker om att sätta upp ett mål för hur stor andel idéburen verksamhet vi vill eftersträva i Sverige. Och för att uppnå ett sådant mål så behövs ju då alltså underlag för att jämföra hur de ligger till i förhållande till andra verksamheter. I de allra flesta EU-länder finns de här uppgifterna. Sverige är tyvärr ett negativt undantag. Vi ser också till skillnad från regeringen behovet av en specifik lag om idéburet offentligt partnerskap, så kallat IOP. I propositionen skriver regeringen att idéburet offentligt partnerskap inom offentligt finansierad välfärdsverksamhet inte bör regleras i lag. Regeringen hänvisar till att utredningen i betänkandet har konstaterat att det är svårt att reglera området eftersom lagstiftningen måste beakta såväl regleringen om statsstöd som kommunal- och upphandlingsrätten. Vidare ansågs det finnas en risk att lagstiftningen skulle bli onödigt begränsande och vag. Men utifrån ett civilsamhällesperspektiv så ser det ju annorlunda ut. Civilsamhället efterlyser själva en specifik lag om IOP. Därför torde det vara tydligt att risken att idéburen sektor skulle uppleva en risk att kringskäras och till exempel bli osjälvständigt är obefintligt och delas inte av de som verkar inom området. Det som verkligen är ett problem ur ett civilsamhällesperspektiv på basis av erfarenhet från verkligheten är att allt för många kommuner och regioner tror att IOP är förbjudet och inte nyttjar de möjligheter till samarbeten i partnerskap som såväl EU-rätten som statsstödsreglerna de facto öppnar upp för. I nystartsprojektet, ett brett upplagt samarbetsprojekt mellan en lång rad civilsamhällesorganisationer, initierat med anledning av pandemin, kom flera av de deltagande teamen oberoende varandra också fram till att en lag om IOP hade behövs. Och utifrån dessa argument så anser vi att regeringen bör tillsätta en statlig utredning i syfte om att utforma en lag om idéburet offentligt partnerskap. Och sist men inte minst, att en majoritet nu ställer sig bakom att undanta primärvården är sorgligt och visar bara hur starkt de andra partierna värnar de kommersiella krafterna och fortsatt vinstuttag ur välfärden. Detta snarare än omsorgen om patienterna och rätten att välja en idéburen organisation. Det har visat sig med all tydlighet idag. Men det förlorar vi alla på. Alla de som behöver och vill ha tjänster från en idéburen utförare och ett samhälle som utarmas genom att låta pengar styra det snarare än behov. Så med det så står jag bakom alla Miljöpartiets reservationer men yrkar bifall till reservation 2 och 5. Tack. Tack. Ordet går nu till Gunilla Karlsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr ålderspresident, Sverige lyfts oftast fram som ett exempel på ett land där det finns ett stort intresse bland medborgarna att engagera sig i civilsamhällets alla olika organisationer. De här utgör en arena som är skild från staten, marknaden och det enskilda hushållet.
Många är aktiva i en eller i flera olika organisationer och föreningar. De idéburna organisationerna fyller flera viktiga funktioner i samhället. Dels för den enskilde som kan ge livet en extra mening, en gemenskap med andra och en kraft till sin egna utveckling. Men man kan också finnas med för att möjliggöra en bättre tillvaro för andra. Civilsamhället ser ofta andra utmaningar och bidrar med andra perspektiv än vad offentliga myndigheter och privata företag gör. Idéburna organisationer har historiskt spelat en viktig roll i att utveckla välfärdssamhället, men de gör det också idag. De idéburna organisationerna är de som tidigast ser behov som ingen riktigt fångar upp. De startar upp verksamhet utan att kanske så många gånger fundera på det byråkratiska, utan de går egentligen på känslan av att det här är viktigt. Men inte sällan, så när de har drivit verksamheten ett tag, så har det offentliga eller den privata sektorn startat upp liknande verksamhet, för de ser att det finns ett behov. Dessa organisationer har oftast en stark förankring hos de människor som har behov av deras verksamhet. Man har väldigt ofta ett stort förtroende för organisationen och de som är verksamma inom den. Och man är i många fall väldigt duktig på att inkludera personer med egna erfarenheter av den verksamhet som man bedriver. Och ibland så rör det sig om grupper som det offentliga kan ha svårt att få kontakt med. Det kan handla om misstro mot det offentliga, men också om att man inte riktigt vet vart man ska vända sig. Därför är den lokala förankringen viktig och att man finns där människor finns. Ett annat utmärkande drag hos de idéburna aktörerna, vilket kan vara särskilt viktigt på platser där såväl den offentliga som den kommersiella servicen har försvunnit. Idéburna aktörer är viktiga för att bidra till mångfalden och till valfrihet för medborgarna. Jämfört med de flesta andra länder i Norden och i Europa så är de idéburna aktörernas andel av välfärdssektorn liten i Sverige. Däremot så har vi kunnat se hur de kommersiella aktörernas andel som utförare inom välfärdssektorn har ökat. Det är ofta stora privata aktörer och stora koncerner, vilket gör att de små aktörerna har väldigt svårt att konkurrera med dessa aktörer. Idag så står den idéburna välfärden för cirka 3% av driften inom svensk välfärdssektor. Med de här förändringarna som nu föreslås så skulle de här nya förutsättningarna göra att denna andel skulle kunna öka. För dessa organisationer som drivs av en idé ligger inte deras intresse och fokus på att konkurrera med låga priser och stora vinster. Utan de vill kunna leverera bra kvalitet och de drivs av en bärande verksamhetsidé som just är anledningen till att de finns. Oftast är det ett gemensamt ändamål där man sätter upp samhällsnyttiga mål för verksamheten. Och som sagt var, deras syfte är inte att dela ut vinst till ägarna utan att det eventuella överskott som ska investeras tillbaka in i verksamheten. Det är idén och det är människorna som är i fokus. Herr ålderspresident, i dagens betänkande som behandlar regeringens proposition om idéburen välfärd så ställer sig en majoritet av utskottet bakom förslagen, men med ett undantag. Och det handlar om att primärvården ska undantas att kunna reserveras inom valfrihetssystemet. Och vi socialdemokrater, vi har ett särskilt yttrande i dagens betänkande. Vi ser att de idéburna organisationerna fyller flera viktiga funktioner i samhället. Man har länge efterfrågat politiska beslut som förbättrar möjligheterna för idéburna organisationer att verka som aktörer i välfärden, både inom ramen för offentlig upphandling och valfrihetssystem. Men för att idéburna aktörer ska få långsiktiga förutsättningar att verka och att etablera sig så ser vi socialdemokrater att det är viktigt med en bred politisk enighet. Och jag är därför glad att det finns en utskottsmajoritet som har kunnat enas om ett gemensamt förslag som skapar bättre förutsättningar för idéburna aktörer att verka. Men med den justeringen som jag nämnde om att primärvården ska undantas att reserveras inom valfrihetssystemet. Vi socialdemokrater skriver det här yttrandet att vi hade föredragit att gå på propositionens förslag.
Men som jag sa, vi är positiva till att vi har kunnat komma fram med en rad förslag som kommer att främja ett ökat idéburet deltagande i välfärden. Så därför vill jag också rikta ett stort tack till Kristdemokraterna och Jakob Forssmed och Liberalernas Mats Persson för ett bra och konstruktiv diskussion och att vi har kunnat enas om att vi ändå har kunnat ställa oss bakom med den förändringen, kunnat lägga den här propositionen eller betänkandet, ställa oss bakom propositionen. Så att i övrigt så ställdes utskottet bakom förslaget om att införa en ny lag om registrering av idéburna organisationer och om ändring i lagen om offentlig upphandling. Vilket innebär att idéburna organisationer i offentligt finansierade välfärdsverksamheter kommer att kunna registrera sig i ett särskilt register och att upphandlande myndigheter får möjlighet att reservera rätten att delta i upphandlingar av vissa välfärdstjänster till idéburna organisationer och möjlighet att reservera rätten att få delta i ett valfrihetssystem till idéburna organisationer. Jag vet att man ifrån de idéburna organisationerna har längtat och väntat på detta beslutet som vi nu ska fatta i kammaren idag. Man vill få och man vill ta en större roll att vara med att utveckla välfärden. Och det finns en stor potential. Och med dessa beslut så tar vi bättre vara på just den potentialen. Så herr ålderspresident, jag yrkar bifall på betänkandet och avslag på samtliga reservationer. Tack! Tack. Då går det till statsrådet Ida Karkiainen, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr ålderspresident. Det är glädjande att lyssna på alla inlägg och fina ord i den här debatten och se att vi har en så stor samsyn över den stora betydelse som idéburna organisationer har för samhället och för välfärden. Vi har ju också tillsammans år 2010 fastslagit att ett nationellt mål för civilsamhällespolitiken, det är att förutsättningarna ska stärkas för det civila samhället att kunna bidra till samhällsutveckling och välfärd. Och det är precis det vi går fram med nu. Dessutom så har ju det allvarliga läge som vi befinner oss i säkerhetsfrågorna och också i den pandemi som vi just gått igenom visat på vikten av ett starkt samhälle där idéburna organisationer utgör en viktig del. Vi har dessutom haft flertalet utredningar som också har fastslagit detta. Herr ålderspresident, fina ord är viktigt, men de måste också kombineras med att det händer något. Och det är därför som vi har lagt den här propositionen till riksdagen för behandling. För vi har sett att det finns en stor potential i den idéburna sektorn som inte kommer till sin fulla rätt. Jämför vi med våra nordiska grannländer, precis som Jakob Forssmed också var inne på, så ligger vi lågt vad gäller idéburen välfärd. I Sverige så bedrivs cirka 3% av välfärdsverksamheterna av idéburna organisationer, vilket är att jämföra med då ungefär 9% i Norge och 14% i Danmark. Och tittar vi lite längre bort så är siffran ännu större. Och en av orsakerna till varför den här siffran är så låg i Sverige, det har ju att göra med vårt upphandlingssystem. Det är svårt för idéburna organisationer att vara med. Många idéburna organisationer upplever också att det är svårt att konkurrera med vinstdrivande företag, ibland till och med omöjligt. Herr ålderspresident, idéburna organisationer kan öka mångfalden och valfriheten för brukarna och tillhandahålla tjänster som annars inte skulle erbjudas. De idéburna aktörerna har ju också historiskt bidragit till just innovation inom området genom att tillhandahålla nya former av välfärdstjänster innan de kommit att i större skala då utföras av det offentliga. Och det är därför, av flera skäl, viktigt att ta tillvara de idéburna organisationernas kompetens, erfarenheter och resurser. Så mot bakgrund av allt detta så har vi då lagt fram ett antal lagförslag i den här propositionen som syftar till att öka möjligheterna för just idéburna organisationer att tillhandahålla offentligt finansierade välfärdstjänster.
Och ni har ju hört om de här förslagen i debatten. Jag återupprepar dem något. Men det handlar ju då om att idéburna organisationer ska kunna registrera sig i ett frivilligt särskilt register under förutsättning att man uppfyller ett antal kriterier. Till exempel att de bedriver eller har för avsikt att bedriva offentligt finansierad välfärdsverksamhet och att de förbinder sig att inte göra välfärdsöverföringar till annat än andra registrerade idéburna organisationer eller till forskning. Det ska vara frivilligt att registrera sig och syftet är att just registret ska underlätta i kontakterna med det offentliga och dessutom också fungera som en slags kvalitetsstämpel för idéburna organisationer. Regeringen föreslår vidare att en ny bestämmelse införs i lagen om offentlig upphandling som då ger upphandlande myndigheter möjligheten att reservera rätten att delta i upphandlingar av vissa välfärdstjänster till idéburna organisationer. Och vi föreslår också att reservera rätten att delta i valfrihetssystem. Alla dessa nya förändringar som vi föreslår föreslås träda i kraft den 1 januari 2023. Och vi bedömer ju att allt detta sammantaget kommer att leda till att vi bättre tar tillvara på de idéburna organisationernas kompetens och deras kapacitet. Och det kommer också bidra till att vi ökar valfriheten och mångfalden och bidrar till målen om att stärka förutsättningarna för de idéburna organisationerna att delta och för det civila samhället att delta i välfärdstjänster och i samhällsutvecklingen. Och jag är glad och det är mycket glädjande att många riksdagspartier har ställt sig bakom förslagen i propositionen och vill underlätta för idéburna organisationer att delta i välfärden på olika sätt. Vi hade gärna gått fram även med förslaget om primärvården, men vi tycker att det är viktigare att förslagen går igenom än att riskera att hela propositionen avslås. På det sättet så har vi också lyckats ta ett steg i taget åtminstone. Och vi har säkerställt att förslagen får en majoritet i riksdagen och att vi har kunnat nå en så pass stor grad av samförstånd i frågan. Det ska också noteras att den förändring av då regeringens förslag som utskottet har föreslagit, det innebär ju inte heller något hinder för idéburna organisationer att bedriva primärvård inom de befintliga valfrihetssystemen. Jag skulle också vilja rikta ett särskilt stort tack till utskottet för en konstruktiv behandling av denna proposition. Jag skulle också vilja tacka mina företrädare, både Ardalan Shekarabi och Lena Micko, som har dragit de här frågorna vidare genom regeringen och tills att vi nu landar i ett beslut. Avslutningsvis, herr ålderspresident. Vi ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. Och ett sätt att göra detta, det är ju att ge kommuner och regioner bättre rådighet över att reservera kontrakt till idéburna organisationer när det är lämpligt och när det skapar ett mervärde för medborgarna. Det är ett sätt att faktiskt ge och ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. För vi tror att vårt Sverige kan bättre och att de idéburna organisationerna kan bidra till det. Tack! Tack. Det finns inga fler anmälda talare. Debatten med anledning av finansutskottets betänkande nummer 28, idéburen välfärd, är därmed avslutad.